And this Teal from Bros City, who will talk about, among other things, horizontal collaboration in this Autoflate project. Tack så mycket. Kul att få vara här. Nu ska jag också ha koll på alla grejer. Så här får det bli. Sara Thiel heter jag och jag kommer från Borås stad. Jag jobbar vanligtvis som näringslivsutvecklare där, men nu också vikarierande chef. Jag ska prata om projektet Autofreight och det öppna trafiksystem som vi har byggt upp för HCT-system. Och snabbt lite bakgrund till projektet och hur det började. 2015 så såg vi i Borås att e-handeln ökade kraftigt. Vi såg att Viared Logistikcenter fick flera stora etableringsförfrågningar. Samtidigt så såg vi att företagens logistikfunktioner blev allt mer avgörande för deras lönsamhet. Och då startade vi en förstudie tillsammans med näringslivet i Borås där vi tittade på hur kan vi skapa effektivare containertransporter till och från Borås. Och också då som var miljöeffektiva såklart. Samtidigt så sökte Volvo en testarena i nära anslutning till Göteborg. Och man ville ha riktiga, verkliga godsflöden. Detta för att testa ny teknik och nya HCT-lösningar. Så därav så blev det grunden till Autofreight. Och Autofreight är ett forsknings- och utvecklingsprojekt som finansieras av FFI. Volvo är projektägare. Vi i Borås har byggt upp det öppna trafiksystemet Borås stad tillsammans med företagen Ellos, Frista, Carry Logistic, Speed och också Volvo Bussar. För teknikutvecklingen så står Chalmers och Combitech. Vi har också GDL som operatör och Trafikverket som viktig infrastrukturpartner. Och syftet med Autofreight är ju att skapa just effektivare containertransporter. Vi har lagt upp projektet så det vilar på fyra olika delar. Vi har en logistikdel, en organisationsdel, en teknikdel. Och alla de här bidrar till att vi skapar en bättre miljöeffektivitet i transporterna. Så slutligen också miljödelen alltså. Det här är de tillgångar vi har i projektet. Vi har en Volvo-dragbil, en dolly och fem stycken trailers. Vi har också en dryport-yta i Borås som vi kan använda för att ställa av trailers. Och tittar man på själva trafiksystemet som vi har byggt upp. Detta är en väldigt översiktlig bild skulle jag säga. Och jag hinner inte gå in i detalj på den. Men det vi har, det är ju ett öppet system. Så vi kan alltså ha flera företag som ingår i transportlösningen. I detta fall så har vi fem stycken på importsidan. Och det ser ni högst upp vilka det är. Jag har också nämnt dem tidigare. Och vi har också ett exportföretag. Och det här systemet, det är helt kommersiellt. Det är marknadsdrivet. I grund och botten så finns det ett gemensamt avtal där man också tar gemensamt ansvar för volymerna. Och det som sker, det är att varje dag så startar GDL i Arendal med en dubbeltrailers och går till importerande eller våra importföretag i Viared, ställer av trailersen på ett eller två av företagen. Och vanligtvis så går ju nu transporten tillbaka tom. Men i vårat system så avslutar vi importen i Viared. Det sker en okulärbesiktning på plats. Och bilen kan fortsätta vidare till Volvo Bussar. Och då kopplar vi på exporten. Och går med lastade containrar tillbaka.
Det gör vi ju att vi minskar antalet transporter. Nu behöver jag lite vatten, känner jag. Jag kan fixa. Mm, tack så mycket. Så vi går alltså lastat tillbaka och minskar antalet transporter. Sen sker det en del centrala aktiviteter på Viared. Vi har Matssons åkeri som möter upp på Volvo bussar med en Cima-lift för att lasta på containern. Vi har också dryporten då för att kunna hantera exportvolymerna. Och det är också så att lastbilen kommer inte, eller dragbilen med båda trailersen kommer inte in på alla terminaler heller, och då får vi använda dryporten. Vi har kört systemet sedan januari i år. Och nu är vi uppe i 2 turer per dag. Vi kör 20 containrar per vecka. Dessvärre så har vi just nu inga exportvolymer, utan de har tvingats ta en paus på grund av corona. Men vi hann se att systemet funkade med export. Så att det snart kommer igång igen. Hur bygger man då upp ett sånt här öppet HCT-system? Grundförutsättningen är ju att vi har tillräckligt många företag med tillräckliga volymer för att få en transporteffektivitet. Och företagen måste också balansera varandra. Och här är ju utmaningen. Helst vill man ju ha flöden, volymer som är kontinuerliga, ser likadan ut vecka för vecka, månad för månad. Så är ju sällan verkligheten. Så här har vi noga avvägt vilka företag som kan vara lämpade att ingå. Och vi har företag som både är från elektronikbranschen, homesortiment, e-handel med kläder och även arbetskläder och bussar. Det gör ju att man kan ha olika säsongsvariationer och balansera upp varandras volymer på det sättet. Och vi har också en gemensam transparent bokningsportal. Så här kan Ellos se när de lägger en bokning att Carry Logistic redan har lagt en bokning på måndag morgon och får då lägga den senare bokningen. Så man måste alltså anpassa. Vi behöver kunna matcha import med export, det vill säga det ska vara samma rederi bakom containrarna som används i en och samma tur. Och det krävs en nära samverkan partnerna sinsemellan. I Borås så har vi så kallade stormöten en gång i månaden där vi diskuterar, går igenom prognoserna för kommande månad. Vi diskuterar problemlösningar och förbättringspotentialer. Och i grund och botten så finns det ju också då ett avtal, som jag har sagt, ett profit loss avtal där man delar på vinsten och man delar likväl på förlusten. Så att här finns gemensamma incitament. Resultatmässigt så ser vi ju att vi minskar antalet transporter. Vi kan ta 2-3 gånger så mycket gods. Framförallt beroende på hur mycket export vi får i systemet. Ett resultat är ju också den arbetsmetod som vi byggt upp för ett öppet HCT-trafiksystem. Och den bokningsportal vi också har skapat. Och ser man också på miljöpåverkan, så sparar vi idag, vi minskar koldioxidutsläppen med 34%. Och detta är enbart
när vi tar import. Kör vi dessutom export med i trafiksystemet så når vi närmare en 50% minskning. Men man kan också titta på om man utvecklar tekniken ytterligare och kopplar på en e-dolly till exempel. Då når vi också ner mot en 50% minskning. Och då kan ni också tänka er om vi kan utveckla både logistiken och tekniken. Att den här siffran kommer se mycket, mycket bättre ut. Och en viktig del i resultatet är också säkerhetsdel och förarstödssystem som utvecklats. Vi har också samlat in en stor mängd data för mer autonoma funktioner. Oj, här har jag hoppat lite. En uträkning där ni ser att med en Duo trailers så som bara kör import 50% lastningskapacitet drar 66%. Det är alltså jämfört med en singel en 34% minskning på bränsleförbrukningen. Och här ser ni också motsvarande om vi kopplar på en e-dolly. I Borås så är vi jättepositiva till HCT. Vi är positiva till det öppna trafiksystemet. Det har varit några utmaningar. Inga avgörande skulle jag säga. I början så hade vi lite utmaningar med att backa i hamnen. Men väldigt snabbt så övade chaufförerna upp en färdighet där de kunde backa med det här långa ekipaget. Så numera är det ingen skillnad. Vi ser också att vissa av terminalerna i Borås, framförallt de äldre, kanske inte är tillräckligt för att kunna ta det hela ekipaget. Utan man får använda dryporten som vi har. Så det är heller inget större problem med andra ord. Lite överraskande skulle jag väl säga blev vi att majoriteten av ingående företag ville ha morgonlossningen klockan 7. Så flexibiliteten att ta lossningen vid 1 har väl varit en liten utmaning. Så att här skulle vi kanske behöva titta på om vi kan hitta incitament för att få en större flexibilitet att ta andra tider helt enkelt. Sen är ju Borås en importstad från postorden till e-handel. Och det, vi får ju jaga export just nu. Den största utmaningen det är matchningen mellan import och export. Att det ska vara samma rederi, samma containers. Och här gäller det att titta då vilka rederier är det som bussar använder sig av. Och slutligen så ser vi ju att corona har påverkat volymerna. Men samtidigt så ser vi ju att ha den här typen av öppna trafiksystem är ju också en möjliggörare där företagen faktiskt kan balansera upp varandras volymer. När vi kanske inte säljer så många turistbussar så säljer vi väldigt mycket heminredning eller elektronik för att kunna köra distansarbete. Och vi ser förväntansfullt fram emot vad nästa steg blir. Vi vill gärna se fler HCT-ekipage som rullar mellan Göteborgs hamn och Borås. Vi vill skala upp så att fler företag kan ingå i det här trafiksystemet. Så vi hoppas inom snar framtid få se en andra HCT-lastbil. Tack för mig. Tack Closer. Tack Partners. Ja, tack så mycket Sara.